Så, god morgon. Søndag morgon. Helt mulet, men faktiskt hela 20 grader. Ja, vi får se. Det skulle vara mulet idag, men jag tror att det skulle komma regn, va? Nej, vi får se. Ja, vad ska vi göra idag? Som vanligt, inget planerat. Jag ska nog fortsätta och vila ryggen lite, så det blir nog inga större saker, men något får vi hitta på. Ja, men det är ingen grand annan år här. Det är viren, någonting. Varminer. Något sånt där heter det. Ja. Ta iväg en jävla lugn. Ja. Han har vi sett som vall. Ja. Ja, så är det. Vi traskar vidare. Det var inget mer att berätta här, inte? Nej. Ja, det är söndag och det är Robinson. Det är roligt i varje fall. Vi får se. Vad är det du ska kolla? Väder. Det ska inte komma regn idag. Nej. Ja, det är ljumna vindar, för ni hör och ser ju säkert att det blåser. Han har fått lite bli på hunden nu. Ja. Ja. Fin. Oh, sí, porque estaría que se muere. Claro. Venga, hasta luego. Adiós. Hola. ¿Qué pasa? ¿Y dónde? ¿Una? Sí. ¿Qué más? No. Finito. Man behöver inte tänka på det här. Mamma hade kunnat gått ner i sin lilla rosa. Jajamän. Ja, utan problem. Ingen skulle reagera. Ja, mer än vi svenskar då kanske. Ja. Jag vill inte säga det då. Pissbild. Skulle jag säga. Vi ska gå ut och käka lunch. Vi ska gå upp och testa paella med Mercadona där. Vi ska laga middag senare hemma. Ja. Ja, så vi tar och delar en sån, tänkte vi. Det blir bra. Det är mer än bara. Ja, det är en.
Ja, det blev inte riktigt tabberas på det. Nej. Nej. Ja. Nej, men smaken var inget fel på. Det som var med det, det var att det var inte. Det var lite ljummet. Det var fick. Ja, det var ljummet vi fick och det blev kallt jättesnabbt. Så smaken var inget fel på. Det räckte gott för två personer och som en lite lättare lunch, helt klart. Men en och en halv. Ja. Två. Den dör ju inte idag i alla fall. Nej. Nej, men jag vet inte vad jag ska säga. Jag tror det har varit en helt skillnad om det har varit varm. Men som det var nu så får den faktiskt bara en tumme upp. En och en halv får den faktiskt. För att det är väldigt, det var inget fel på smaken. Och väldigt prisvärt egentligen. Så kör vi. Är det bra? Är vi överens? Så kör vi det. Mamma, bort igenom. Det stod 5,50 på älgen. Ja. Det är ju rätt mycket mat det också. Verkligen. Den ryker om den i varje fall, för den är varm. Nej, men det här såg väldigt trevligt ut egentligen om du tittar bort. Jajamän, visst är det. Ja. Det är en
Jaha, där har du en, ja. Jävlar. Men den var inte dyr. Ja. En euro? En euro. Vi har en bolsa? Ja. Ja, vad skjuts det i? Billigt. Vad måste man tjena för att kunna klia? Vad tjena? Vad måste man tjena? Segunda mano. Muchas gracias. Segunda mano. Con todo nuestro puesto. Bueno, vamos a ver si nos gusta. Vamos a ver si nos gusta. Vamos a ver. Vamos a ver. Vamos a ver. Vamos a ver. Jo, men det kostar ju 10 spänn. Men den når i kursen, ja. Ja, det har jag. Precis. Jag vet inte vad längre bort, utan det är nog... Den är en bit bort. Det är sånt vi kan se. Ja. Ja. Fick tips om någon Fåni. En restaurang som ska öppna och jag förstod det som det är här. Så det har ju inte öppnat ändå. I varje fall. Ner det. Ja. Då vet vi det. Står det ingenting att det ska öppnas eller någonting heller. Ja. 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 Vi får se om det hinner. Då öppnar det nog inte medan vi är här. Det får bli till hösten, kanske. Var det ju 25 redan. Det är nog över 25 idag, så det är nog tur att det är lite dis. Lite rusning. Man är här.
det färdigt? Ja. Okej, okay, då kommer jag. Åh, ska vi se här. Du har börjat, jag får vi se. Han får ju sitta och svälta, jag ropar på dig. Oj, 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 oj. Vad smarrigt du har grejat. Och lagt upp till mig, vad har du gjort? Oj, oj, oj. Vi ser. Vad är det? Baconlindad kyckling. Och så är det ju då broccoli. Och någon kryddig sås, hoppas jag. Ja, och lite lök. Och... lite lök, grilla lök ärter och ärter. Och... ah, det här blir ju jättebra. Bara att hugga i. Vems? Och det är ju tabberas på det här. Ja. Vi konstaterar väl att det var lite dåligare kryddat den här gången mot när vi åt sist här, när du lagade sist. Du hade varit lite för snäll med kryddorna idag. Ja. Sen konstaterar vi att baconet är inte lika gott som hemma. Vad det är nu för skillnad, det vet jag inte. Något är det. Men det smakade bra. Det var jättegott. Recension, non necessary. Nej, men förra gången fick du 4. Det tycker jag. Nej, det tycker jag inte. Va? 3,5. Nu gör du mig besviken. Ja, men det så är det där. Arrigo. Du får allt steppa upp lite mera. Tre och en halv. Säger inget. Tummar blev det. No comment. Så, tack för maten. Ja du Ryan, det kokar med faktiskt. Den här gången tänker jag inte klippa.